I över 15 år har Weibull i Sverige burit en etikett som sällan ifrågasatts i grunden. Högrisk. Det är inte en neutral klassificering, det är en stämpel som följer sporten i varje regelverk, varje tillståndsprocess, varje diskussion om djurskydd. Den påverkar hur myndigheter förhåller sig till verksamheten, hur arrangörer måste planera sina tävlingar och hur sporten i sig uppfattas utifrån. För i samma ögonblick som ordet högrisk sätts på en aktivitet förändras förväntningarna. Kraven skärps, toleransen minskar och granskningen intensifieras. Men samtidigt uppstår en obekväm fråga som länge tycks ha placerat utan riktigt svar. Vad är det egentligen som gör den här sporten till hög risk? När man börjar följa den frågan bakåt, in i regelverk eller beslut om myndighetsstruktur, blir bilden snabbt mer otydlig än man först kan ana. Vilka riskanalyser gjordes när klassningen en gång infördes? Vilka konkreta skadebilder ligger till grund? Vilka underlag vägdes in? Och vilka saknas idag i efterhand? För det som framträder vid genomgång av handlingar och efterfrågade dokument är inte en tydlig kedja av beslut och motiveringar utan snarare luckor, fragment. Hänvisningar till ett regelverk som förändras över tid men där den ursprungliga logiken blir allt svårare att rekonstruera. Det är här berättelsen tar en annan riktning. För när en klassning får stora konsekvenser under lång tid men det samtidigt inte går att tydligt följa varför den en gång infördes i just den formen uppstår en sorts administrativt vakuum. Ett glapp mellan beslutets nuvarande effekt och dess historiska förklaringar. Det är i det här glappet den här granskningen rör sig. Inte genom anekdoter eller tyckande utan genom myndighetsdokument, tävlingsrapporter, tillsynsärende och de faktiska spår som finns kvar i det offentliga systemet. Och ju djupare man följer dessa spår desto mer förändras den bild som högriskstämpeln i sig signalerar. Det som från början framstår som en självklar riskklassning visar sig istället vara en konstruktion vars ursprung inte längre är lika enkelt att peka ut. En etikett som fortfarande är aktiv men vars grundläggande motivering i praktiken blir allt svårare att läsa ut ur de dokument som ska bära den. För den som ser Weibull utifrån är bilden ofta omedelbar, nästan intuitiv. En hund spänd i en sele, ett statiskt grepp i marken, en vikt som sakta sätts i rörelse med en kort bana på 5 meter. Kroppar som arbetar nära sin gräns, muskler som tydligt definierar varje rörelse, en miljö där kraften inte bara är närvarande utan helt central. Det är en visuell berättelse som är svår att värja sig mot och den leder ofta till en snabb slutsats. Detta måste vara en riskfylld aktivitet. Inte nödvändigtvis för att någon skada är bevisad utan för att själva uttrycket aktiverar en stark association till belastning, överansträngning och potentiell fara. Men den bilden, hur självklar den än kan framstå, är också bara en del av verkligheten. När man rör sig närmare sporten, in i träning, struktur och metodik, förskjuts perspektiv. Där den yttre betraktaren ser en kort intensivt kraftmoment beskriver utövarna istället en process som i hög grad bygger på kontroll och gradvis uppbyggnad. Inte explosivitet i isolering utan progression över tid. Inte maximal belastning i första hand utan anpassningar efter individens kapacitet. Här blir samspel mellan hund och förare centralt på ett sätt som inte alltid syns utifrån. Föraren måste läsa små signaler i realtid, förändringar i tempo, fokus, kroppsanspänning, vilja. Hundens dagsform blir inte en detalj i marginalen utan en avgörande faktor för hur långt en prestation ens kan eller bör drivas. Det är i den logiken sporten beskrivs inifrån, som ett system där precision ofta väger tyngre än rå styrka. Tävlingsmomenten i sig är dessutom strikt inramade. Startprocedurer är standardiserade, banorna är definierade, utrustningen är reglerad och i Sverige har veterinär närvaro varit en integrerad del av tävlingsmiljön sedan 2006. Inte som en symbolisk detalj utan som en faktisk kontrollfunktion i direkt anslutning till prestationerna. Det innebär att varje drag i sig inte sker i ett vakuum utan i ett system av förhandskontroller, observation och möjlighet till omedelbar intervention.
Den miljön beskriver många inom sporten den egna verksamheten inte som ett test av extrem belastning utan som en kontrollerad prestationsform där gränserna hela tiden är synliga, justerbara och övervakade. Och det är här spänningen uppstår. För samma aktivitet som inifrån beskrivs som strukturerad och metodisk uppfattas utifrån som potentiellt gränsöverskridande och riskintensiv. Två berättelser om samma rörelse, men helt olika tolkningar av vad som faktiskt sker. Det är det här glappet mellan perception och praktik som frågan om högriskklassningens rimlighet börjar ta sin form på allvar. För att förstå hur klassningen av Wakepool en gång uppstår riktas blicken mot den myndighet som ytterst bär ansvaret för regelverket, Jordbruksverket. Det är här man rimligen förväntar sig att hitta det som i en rättssäker och transparent förvaltning utgör själva kärnan i ett beslut, dokumentationen. Riskbedömningar, analysunderlag, resonemang som förklarar varför en viss verksamhet placeras i en viss riskkategori. Särskilt centralt blir denna genomgång i relation till den översyn som genomfördes 2010. För ett avgörande skede i sportens svenska regelhistoria. I samband med den förändringen blev Wakepool för första gången inte bara en verksamhet som hanterades genom praxis eller enskilda bedömningar, utan en uttrycklig del av föreskriften. Det innebar i praktiken en formalisering. En verksamhet som tidigare befunnit sig i ett mer diffust regelrum fick nu en tydlig plats i regelverket och därmed också en fastställd riskklassning. Högriskstämpeln blev inte längre en administrativ tolkning i bakgrunden utan en del av den faktiska föreskriftstexterna. Just därför blir frågan om underlaget bakom denna förändring särskilt centralt. För när ett beslut går från praxis till föreskrift förändras också kraven på spårbarhet. Det är inte längre en informell bedömning, det är en normerande beslut som påverkar hur en hel verksamhet får bedrivas över tid. Men när genomgångar av handlingar, arkivförfrågningar och efterföljande begäran och dokumentation genomförs framträder en oväntad bild. Något tydligt sammanhållet beslutsunderlag från just denna översyn som förklarar varför Wakepool placeras i kategorin hög djurskyddsrisk har inte kunnat återfinnas i efterhand. Och när frågan konkret ställs till myndigheten blir svaret i sig en del av berättelsen. I sitt svar bekräftar Jordbruksverket följande. Wakepool blev klassificerat som hög djurskyddsrisk i våra föreskrifter som trädde i kraft 2010. Vi har letat, men kan inte hitta något sparat underlag som förklarar varför Wakepool fick den riskklassningen då. Det är en formulering som i sin enkelhet får stor tyngd. Inte för att den i sig pekar på ett felaktigt beslut, utan för att den blottlägger en brist i den administrativa spårbarhet kring ett beslut som fått långvariga konsekvenser för en hel sport. För det som saknas är inte nödvändigtvis ett beslut i sig, utan möjligheten att i efterhand förstå hur och varför det fattades i just den formen. Det innebär att en översyn som 2010 formellt förde in Wakepool i föreskriften samtidigt framstår som en historisk punkt där själva motiveringen inte längre går att rekonstruera i detalj. Och det förskjuter frågan. För om ett beslut inte kan följas bakåt i sin centrala resonemang, hur säkerställs då dess aktualitet framöver? Detta är inte ett bevis på att klassningen var felaktig när den infördes. Det kan mycket väl vara ett uttryck för den kunskap, det risktagande och den försiktighetsprincip som då ansågs rimlig. Men samma klassning består över tid utan att dess underliggande analys går att återfinna eller granska uppstår något annat än enbart en administrativ lucka. Det uppstår en fråga om transparensen i efterhand. Om rättssäkerheten i hur riskklassningen bevaras, om möjligheten att faktiskt ompröva beslut när kunskap, erfarenhet och praktisk tillämpning förändras. I det ljuset blir frånvaron av ett bevarat beslutsunderlag inte bara en historisk detalj utan en central del av själva frågan om hur risk definieras, dokumenteras och upprätthålls över tid. Förklaringen till hur riskklassningen uppstod ligger i det historiska arbetssätt som gällde när sporten först började organiseras i Sverige. Som framstår i samtalet med Anna Lindgren var utgångspunkten år 2006 att all tävlings- och träningsformer som inte uttryckligen fanns upptagna i Jordbruksverkets dåvarande regelverk automatiskt betraktades som högriskverksamheter.
Det innebär att klassningen inte nödvändigtvis grundades i en individuell riskanalys av just weightpool, utan ett systemtekniskt förhållningssätt. Det som ännu inte var definierat eller reglerat placerades per automatik i den mest restriktiva kategorin. Ur myndighetsperspektiv var detta ett sätt att hantera osäkerhet. När kunskap saknades och verksamheten inte passade in befintliga kategorier valde man att utgå från högsta skyddsnivån. I praktiken betydde det att weightpool år 2006 fick högriskstatus inte främst att sporten då hade visat sig vara särskilt farlig utan för att den ännu inte var en namngiven del av regelverket. Det är en viktig distraktion. För en automatisk klassificering säger mer om hur systemet var konstruerat än om den faktiska risknivån i aktiviteten. Problemet uppstår när en sån initial försiktighetsåtgärd senare börjar uppfattas som en evidensbaserad konstaterande inom sportens natur. Och det är just där den historiska kontexten blir avgörande. Om högriskstämpeln från början var en administrativ standardlösning snarare än resultatet av en specifik riskbedömning, förändrar det hur klassningen bör förstås idag. För att förstå hur djurskyddsläget faktiskt ser ut inom svensk weightpool krävs ett perspektiv som går bortom uppfattningar och enskilda berättelser. Därför blir myndighetens egna handlingar särskilt viktiga. Genom dokumentation begärda enligt offentlighetsprincipen från Jordbruksverket samt flera länsstyrelser, däribland Länsstyrelsen Halland och Länsstyrelsen Västra Götaland, framträder en relativt enhetlig bild. Just Halland och Västra Götaland är i detta sammanhang särskilt intressanta. Det är dessa regioner som flest weightpool-tävlingar har arrangerats under de senaste 5 åren, vilket gör deras material extra relevant som indikator på sportens praktiska genomförande och djurskyddsläge. När de län där verksamheten varit som mest omfattande inte uppvisar någon avvikande problematik får det därför särskilt analytisk tyngd. Underlaget omfattar tävlingsrapporter från tävlingsveterinärer, ärendelistor och myndigheternas egna redovisningar av tillsyn och avvikelse. Tävlingsrapporterna följer en standardiserad struktur och innehåller uppgifter om veterinärsbesiktning före tävling, eventuella startförbud, skador och sjukdomsfall under tävlingen samt anmärkningar på tävlingsmiljön och arrangemang. I ett exempel från 2023 med 32 startade hundar noterades inga startförbud, inga skador eller sjukdomsfall, inga anmärkningar på tävlingsområdet och inget behov av vidare uppföljning. Detta framstår inte som ett undantag utan som representativt för det material som har kunnat granskas. Frånvaron av noteringar blir därmed i sig en datapunkt. Det betyder inte att risk saknas. Ingen prestationssport är helt fri från potentiell belastningar eller avvikelser. Men det innebär att de risker som ofta antas vara centrala i den offentliga bilden inte i det granskade materialet har omsatts i dokumenterade incidenter vid tävlingstillfällen. Det är en viktig skillnad. En upplevd risk, särskilt i en aktivitet som visuellt framstår som kraftfull och fysisk, är inte detsamma som en faktiskt observerad skadebild. Myndighetsdokumentationen ger här ett mer återhållsamt och konkret perspektiv än den spontana föreställningen om sporten. När samma mönster återkommer över flera år i flera rapporter och i de regioner där tävlingsverksamheten varit som mest omfattande stärks den analytiska betydelsen av resultaten. Halland och Västra Götaland fungerar i detta avseende inte bara som en del av materialet utan som en särskilt relevant referenspunkt. Om det finns systematiska problem inom sporten hade just dessa regioner där exponeringen har varit som störst sannolikt varit de platser där sådana signaler först blivit synliga. Att så inte tycks vara fallet betyder inte att verksamheten bör lämnas utan fortsatt uppföljning. Tvärtom är löpande tillsyn och dokumentation central i all djurrelaterad tävlingsverksamhet. Men innebär att diskussionen om sportens risknivå behöver föras med större precision. Istället för att utgå från antaganden om vad sporten borde innebära pekar materialet mot behovet av att utgå från vad faktiskt kunnat observeras. Och i just detta ligger en av granskningens viktigaste slutsatser.
När empirisk data konsekvent visar få avvikelser blir frånvaron av problem inte en tom yta i materialet utan ett resultat i sig. Länsstyrelsernas egna svar förstärker den övergripande bilden, men de tillför också en viktig institutionell dimension. Där tävlingsrapporterna visar vad som sker på plats under enskilda arrangemang visar länsstyrelsernas ärenden hur verksamheten uppfattas ur ett bredare tillsynsperspektiv. I det granskade materialet framträder ett tydligt mönster. De ärenden som kunnat identifieras rör i huvudsakligen administrativa processer, framförallt ansökningar om förordnande av tävlingsveterinärer inför offentliga tävlingar. Det handlar alltså om formella steg för att uppfylla regelverket, inte ett ingripande till följd av misstänkta brister. Någon riktad eller särskild initierad tillsyn inom Waypool-verksamheten har inte genomförts i de aktuella länen och inga anmärkningar, föreläggande eller sanktioner har registrerats i det material som begärs ut. Detta gäller inte minst de län där sporten varit mest aktiv under senare år. När regioner med hög tävlingsfrekvens inte uppvisar någon dokumenterad problematik i tillsynssystemet blir frånvaron av ingripande särskilt betydelsefull. Liknande besked har lämnats från flera håll, vilket ger en viss konsekvens i materialet. Samtidigt kräver detta resultat en nyanserad tolkning. Frånvaron av tillsynsärenden betyder inte automatiskt att verksamheten är problemfri i absolut mening. Myndighetsdata fångar endast det som faktiskt anmäls, granskas eller diarieförts. Om något aldrig kom in i systemet lämnar det heller inga administrativa spår. Det innebär att materialet främst säger något om relationen mellan sporten och myndigheternas tillsynsapparat. Inte nödvändigtvis om varje enskild aspekt av verksamheten. Men just därför är resultatet också relevant. För om en aktivitet under lång tid bedrivits offentligt, återkommande och i flera län utan att generera dokumenterade ingripande är det i sig en indikator på hur den fungerar inom ramen för befintliga kontrollstrukturer. Det betyder inte att tillsyn varit onödig eller att framtida granskning saknar värde. Däremot innebär det att det befintliga underlaget inte finns tecken på återkommande eller systematiska brister som föranlett myndighetsåtgärder. Detta blir särskilt intressant i relation till sportens högriskklassning. En verksamhet som klassificeras som förhöjd risk förväntas rimligen också lämna tydliga avtryck i tillsynsdata genom incidenter, återkommande anmärkningar eller särskild kontrollinsatser. När sådana spår uteblir uppstår ett analytiskt spänningsfält mellan den formella riskbedömningen och den praktiska myndighetsbilden. Och just där blir frånvaron av ingripande mer en administrativ detalj. Det blir en del av den större frågan om hur risk definieras, följs upp och omprövas över tid. När diskussionen om risk lämnar det teoretiska planet och istället söker mätbart uttryck framstår statsförbuden som den tydligaste och mest konkreta kategorin av dokumenterade avvikelser inom svensk Waypool. Till skillnad från allmänna uppfattningar eller subjektiva bedömningar är ett startförbud en formell veterinär åtgärd. Det innebär att en legitimerad tävlingsveterinär på plats och i direkt anslutning till tävlingen gjort bedömningen att en hund inte bör delta eller fortsätta på grund av medicinska skäl. Detta gör startförbuden till en särskilt relevant indikator. De representerar inte spekulationer om potentiell risk utan faktiska fall där professionell expertis bedömt att djurskyddsskäl väger tyngre än deltagande. I det granskande materialet har totalt 9 sådana fall identifierats mellan 2008 och 2025. Under samma tidsperiod har över 5 269 hundar deltagit i tävlingar i Sverige. Detta ger en andel på cirka 0,17%. Sett ur ett statistiskt perspektiv innebär det att ungefär 1 av 585 starter resulterar i ett startförbud. Det är en låg frekvens. Särskilt i en fysisk prestationsmiljö där veterinärkontroll är närvarande och där tröskeln för ingripande är satt just för att förebygga belastning på djuret. En procentsats kan lätt framstå som abstrakt, men i detta sammanhang fyller den en viktig funktion. Den ger proportion.
Om wavepull vore förknippat med en återkommande eller systematisk skadeproblematik skulle detta rimligtvis avspeglas i en större andel veterinärsingripande. Startförbuden är visserligen inte bara en del av helhetsbilden, men det är samtidigt en av få kategorier där avvikelser dokumenteras på ett standardiserat och spårbart sätt. När antalet är så begränsat över en period på 17 år blir det svårt att argumentera för att materialet stödjer en bild av omfattande medicinska problem vid tävlingstillfällen. Samtidigt måste siffran tolkas med försiktighet. Den visar inte den totala skadebilden inom sporten. Händelser som uppstår i träning eller mellan tävlingar eller efter avslutat arrangemang fångas inte nödvändigtvis i detta material. Det är därför inte en komplett epidemiologisk kartläggning. Men det är heller inte obetydligt. Vid avsaknad av nationell samlad statistik blir dessa dokumenterade veterinärsbeslut ett av de mest konkreta fönster vi har in i sportens praktiska riskutfall. Och i det fönstret framträder inte en verksamhet som präglas av frekventa avbrott eller akuta skador. Minst lika betydelsefull som frekvensen är karaktären av de identifierade fallen. Orsakerna bakom startförbuden har varit medicinska tillstånd som hälta, ledrelaterat obehag, sårskador och infektionstillstånd. Det rör sig alltså om bedömningar där veterinären upptäckt att hunden inte var i optimalt skick för att delta. Inte en dramatisk incident som uppstått under själva dragmomentet. Det är en avgörande skillnad. För när avvikelserna huvudsakligen handlar om underliggande eller redan existerande medicinska tillstånd säger det mer om effektiviteten i kontrollsystemet än om sportens inneboende farlighet. Veterinärsbesiktningen fungerar då som avsett. Den identifierar riskindivider innan belastningen sker. Ur djurskyddssynpunkt är detta inte ett misslyckande utan snarare ett uttryck för att säkerhetsmekanismen fungerar. Systemet stoppar deltagande där det behövs. Det minskar sannolikheten för mindre problem utvecklas till större skador. Detta leder till en bredare observation. När man bedömer risk inom en sport bör man inte enbart titta på den fysiska aktiviteten i sig utan också de kontrollmekanismer som omger den. I wavepull utgör veterinär närvaro, förhandsbesiktning och möjligheten till startförbud centrala delar av säkerhetsstrukturen. Det innebär att risk inte bara hanteras reaktivt eller efter en incident utan proaktivt innan deltagandet tillstår. Den låga frekvensen av dokumenterade startförbud måste därför förstås i relation till detta system. Det är inte bara ett tecken på få problem utan också på att problem upptäcks och hanteras tidigt. Det ger sporten en inbyggd säkerhetsstruktur som ofta förbises i den offentliga debatten. Siffran 0,17% ska inte användas som ett bevis för att sporten är riskfri. Ingen fysisk prestationssport är utan belastning eller potentiella avvikelser. Men den ger ett viktigt korrektiv till bilden av wavepull som en verksamhet med hög och återkommande skadefrekvens. I mer än 99,8% av de registrerade staterna har inga sådana veterinärsåtgärder bedömts nödvändiga. Det innebär att den dokumenterade verkligheten ser betydligt mer lågmäld ut än den intuitiva föreställningen om sporten. Och just där blir startförbuden mer än en siffra. Det blir ett konkret mått på hur risk faktiskt manifesteras i praktiken, snarare än hur det antas se ut på förhand. I en debatt där uppfattningar ofta är starka ger dessa data en viktig påminnelse. Det är inte den visuella intensiteten i en aktivitet som avgör dess faktiska risknivå, utan de observerbara utfallen över tid. Att wavepull innebär en risk i sig är inte kontroversiellt. Det är en fysisk prestationssport där hunden arbetar under belastning, vilket ställer krav på både styrka, uthållighet och återhämtning. Alla sådana aktiviteter rymmer ett mått av risk, precis som andra tävlingsformer där djur presterar nära sin kapacitet. Men den centrala frågan är inte om risk finns, utan vilken typ av risk handlar det om och hur den ska förstås. I den offentliga debatten reduceras risk ofta till det som är mest synligt, den fysiska belastningen. En hund som drar tung vikt framstår intuitivt som utsatt.
Det visuella uttrycket skapar en omedelbar tolkning av aktivitetens farlighet. Men ett sådant synsätt fångar bara en del av verkligheten. Inom sporten och även i bredare djurskyddsdiskussioner framhålls en annan dimension som minst lika betydelsefull. Den mentala och relationella belastningen. Det handlar om hur hunden upplever situationen, hur den reagerar på signaler från föraren, hur motivation, press och kommunikation samverkar i prestationsögonblicket. En hund som arbetar nära sin kapacitet är inte bara fysiskt aktiv, den är också starkt mottaglig för mänsklig påverkan. Förarens tonläge, kroppsspråk, timing och förväntningar kan ha avgörande betydelse för hur hunden upplever uppgiften. Det innebär att risk i många fall inte primärt är knutet till själva momentet, utan till hur momentet genomförs. Detta perspektiv förflyttar fokus från aktiviteten i sig till människans roll i den. Och när man ser risk på det sättet blir frågan av klassificering mer komplex. Idag är det endast ett mycket begränsat antal verksamheter inom hundsport som klassas som högrisk i svensk reglering. Utöver Waypool gäller detta i praktiken endast draghundstävling långdistans, tävling för räddningshundar avseende moment, miljöbana, ruinsök samt yt- och koppelsök i ruin eller industrimiljö. Detta placerar Waypool i en mycket liten kategori av särskilt reglerade aktiviteter. Det är i sig anmärkningsvärt. För de två övriga verksamheterna kännetecknas av helt andra riskprofiler än Waypool. Långdistans för draghundar innebär uthållighetsbelastningar över mycket långa sträckor, ofta under varierande väderförhållanden med risk för nedkylning, utmattning eller energibrist. Räddningshundstävlingar i ruin- och industrimiljö innebär exponering av komplex terräng, instabila underlag och miljöer där både fysisk och mental stress är betydande. I båda dessa fall är det relativt lätt att identifiera de konkreta riskfaktorer som motiverar en högre skyddsnivå. Waypool skiljer sig markant från båda. Tävlingsmomentet är kort, kontrollerat och genomförs under övervakande former. Belastningen är intensiv men tidsmässigt mycket begränsad. Miljön är förutsägbar, banan är standardiserad och genom tiden så har vi haft veterinär närvaro etablerad på tävlingsbanorna. Det innebär inte att sporten är riskfri, men dess riskprofil ser annorlunda ut än de övriga högriskklassade aktiviteterna. Just därför blir klassificeringen värd att granska närmare. När man jämför olika hundsporter framträder ytterligare en dimension. Många etablerade tävlingsformer innehåller moment som kan innebära betydande belastning både fysisk och mental utan att de klassas som högrisk. Inom agility förekommer hög hastighet, snabba riktningsförändringar och repetitiva hopp. Inom IGP krävs precision under press med stark påverkan från föraren i realtid. Inom svenskskydd kombineras intensiva moment med hög mental aktivering. Gemensamt för dessa sporter är att risk inte enbart uppstår ur själva aktiviteten, utan ur samspelet mellan hund, människa och miljö. Det väcker en principiell fråga. Om risk i stor utsträckning är beroende av mänsklig påverkan och utförande, hur konsekvent är då ett system som i vissa fall fokuserar på aktivitetens yttre form, men i andra fall inte? Om en kort kontrollerad dragprestation klassas som hög risk medan andra prestationsformer med dokumenterade belastningsmoment inte gör det, krävs en tydlig och transparent motivering. Annars riskerar begreppet högrisk att förlora sin analytiska precision. Den kanske viktigaste slutsatsen är att risk inte är ett statiskt tillstånd. Risk förändras beroende på kunskap, träningsmetoder, kontrollsystem och erfarenhet. En aktivitet som en gång bedömdes som osäker kan efter år av praktisk utveckling och förbättrade rutiner framstå i ett nytt ljus. Därför måste riskklassningar också vara möjliga att ompröva.
Om de förblir oförändrade trots förändrade förutsättningar riskerar de att beskriva historiska antaganden snarare än aktuell verklighet. Och det är just där diskussionen om waypool får sin större betydelse. Den handlar inte bara om en enskild sport utan om hur vi definierar risk, hur vi värderar evidens och hur ett regelverk säkerställer att dess bedömningar förblir relevanta över tid. Parallellt med denna diskussion pågår arbete för att utveckla mer transparenta och enhetliga bedömningsmodeller. Ambitionen är att framtida klassningar i större utsträckning ska vila på dokumenterade underlag, konsekvensanalyser, tydlig spårbarhet. Det är en viktig utveckling. Inte minst därför att historiska beslut utan full dokumentation annars riskerar att leva vidare som administrativa sanningar trots förändrade kunskapslägen. Ett modernt tillsynssystem måste kunna motivera sina bedömningar, inte bara upprätthålla. Debatten om waypool handlar ytterst om mer än hundsport. Den berör hur samhället hanterar osäkerhet, hur försiktighetsprinciperna balanseras mot evidens och hur myndighetsbeslut hålls aktuella över tid. Det handlar också om förtroende. För ett regelverk som påverkar verksamheter, särskilt inom djurskydd, måste uppfattas som begripligt, konsekvent och transparent. När klassningarna inte kan förklaras riskerar de att ifrågasättas, oavsett om de i sak är motiverade eller inte. När alla delar läggs samman framträder en bild som är svår att bortse från. Det handlar om en sport med lång praktisk erfarenhet i Sverige, en tydlig reglerad tävlingsstruktur, etablerad veterinär närvaro och en dokumenterad frekvens av avvikelser som utifrån tillgänglig myndighetsmaterial är mycket låg. Samtidigt kvarstår en högriskklassning vars ursprungliga motivering inte längre tydligt kan följas i bevarade dokument. Det skapar ett grundläggande spänningsfält mellan historisk kategorisering och aktuell empiri. För om en klassning ska vara legitim över tid måste den kunna spegla den faktiska riskbilden, inte enbart den kunskapsläge eller den försiktighetsprincip som rådde när beslutet en gång fattades. Och just där uppstår den centrala frågan. Speglar waypools nuvarande högriskstatus den verklighet som dokumenterats idag? Eller speglar den framförallt ett administrativ försiktighet som aldrig fullt ut omprövats? En riskklassning bör i grunden vila på 3 faktorer: sannolikhet, konsekvens och kontrollerbarhet. Sannolikhet handlar om hur ofta negativa utfall faktiskt inträffar. Konsekvens rör hur allvarliga dessa utfall är när det väl sker. Kontrollerbarhet beskriver vilka system som finns för att förebygga, upptäcka och hantera risk. Om dessa kriterier appliceras på tillgänglig information om waypool framträder en bild som är svår att förena med en fortsatt högriskklassning. Sannolikheten för dokumenterade avvikelser är låg. Startförbud förekommer i mycket begränsad omfattning. Konsekvenserna i de identifierade fallen är huvudsakligen rört hanterbara medicinska tillstånd, inte återkommande akuta skador kopplade till tävlingsmomentet. Kontrollerbarheten är hög genom veterinärsbesiktningar, tävlingsövervakning, reglerad utrustning och tydliga säkerhetsrutiner. I klassisk riskbedömning handlar en sådan kombination snarare för en verksamhet där risk existerar men hanteras inom stabila ramar. Det är inte definitionen på hög risk. Utifrån denna helhetsbild framstår det som rimligt att ifrågasätta om hög risk är den mest rättvisande kategorin. En medelriskklassning skulle kunna motiveras av att sporten fortfarande innebär fysisk belastning och därför kräver en särskild kompetens, kontroll och uppföljning. Det erkänner att aktiviteten inte är trivial men placerar den i en kategori som bättre motsvarar dess dokumenterade verklighet. En sån bedömning skulle signalera att sporten kräver respekt för dess krav men inte att den utgör en exceptionell fara. Argument för låg risk kan också föras.
Särskilt om fokus läggs på faktiska skadefrekvens och kontrollsystemets effektivitet. När en verksamhet under lång tid bedrivits med få dokumenterade incidenter, utan återkommande tillsynsingripande och med fungerande veterinärkontroll, talar mycket för att dessa praktiska riskutfall är begränsat. Det innebär inte att sporten saknar belastning, men att belastningen i sig inte automatiskt motsvarar hög risk. En kort kontrollerad fysisk prestation i övervakad miljö kan i praktiken vara mindre riskfylld än aktiviteter med högre frekvens av okontrollerade moment. Det avgörande är inte vilken etikett som historiskt satts, utan om etiketten fortfarande är relevant. Riskklassningar bör vara dynamiska, inte permanenta. Det måste kunna förändras när ny kunskap, ny erfarenhet och bättre data tillkommer. Annars riskerar de att förvandlas från skyddsverktyg till administrativa arv, kvarlevor från tidigare antagande snarare än uttryck för aktuell bedömning. Och Waypool ursprungligen klassas som hög risk på grund av osäkerhet och avsaknad av reglering, men därefter utvecklat tydliga strukturer, dokumenterat låg avvikelsefrekvens och stabil kontrollmiljö, finns sakliga skäl att ompröva nivån. Det handlar inte om att avskaffa försiktighet. Det handlar om att kalibrera försiktigheten så att den står i proportion till verkligheten. Frågan om Waypool är därför inte bara en fråga om en enskild hundsport. Det blir ett testfall för hur modernt regelverk förhåller sig till förändrad kunskap. Ett trovärdigt system måste kunna säga: vi bedömde detta på ett visst sätt då, men underlaget idag visar något annat. Därför justerar vi bedömningen. Det är så förtroende byggs. Inte genom att hålla fast vid historiska kategorier, utan genom att visa att regleringen är levande, transparent och evidensbaserad. Om den samlade dokumentationen pekar mot att sporten snarare motsvarar medelrisk eller i vissa avseenden låg risk, bör klassificeringen spegla det. För en riskbedömning som inte längre står i proportion till fakta riskerar att förlora sin legitimitet. Och när det sker försvagas inte bara synen på en enskild sport, utan också tilltron till systemets förmåga att bedöma risk på ett rättvisande sätt. I arbetet med denna genomgång har kontakt tagits med Jordbruksverket samt flera länsstyrelser runt om i landet. Samtliga myndigheter som medverkat i materialinsamlingen har varit både hjälpsamma och tillmötesgående i sin hantering av förfrågningar. Det ska särskilt understrykas att svaren i många fall har sträckt sig längre än de specifika frågorna som initialt ställt. Myndigheterna har, i den mån det varit möjligt, även delat med sig av kompletterande information som inte direkt efterfrågas, men som bedöms ha relevans för att skapa en mer heltäckande bild av frågeställningen. Det har bidragit till en bredare förståelse och ger ett mer nyanserat underlag än vad som annars hade varit möjligt. Det förtjänar att nämnas eftersom den här typen av granskning i hög grad är beroende av just den öppenhet och transparens som de offentliga aktörerna visar i sin myndighetsutövning. Avslutningsvis, om du som lyssnar eller tittar uppskattar den här typen av grävande innehåll, analyser och genomgångar av hundsport, regelverk och djurskyddsfrågor, får du gärna stötta arbetet vidare. Det går att göra genom att prenumerera på YouTube-kanalen, vilket hjälper till att sprida innehållet, eller genom att bli sponsor via Patreon, där det också finns en möjlighet att bidra direkt till fortsatt produktion och liknande material. Varje form av stöd, stort som litet, gör skillnad för möjligheten att fortsätta gräva djupare i frågor som annars sällan får den här typen av genomlysningar. Stort tack för att ni har lyssnat på mitt försök att delge er vad jag har kommit fram till i min granskning och grävning. Stort tack för idag.